Ja, det här djuret heter pärlbåt. Det ingår i familjen bläckfiskar. De har två släkten som tillsammans innefattar 6 nu levande arter. Jag har 3 frågor att ställa om pärlbåten. Hur stort kan skalets diameter bli som mest hos en pärlbåt? B. Vad är det som saknas i pärlbåtens ögon och som gör att man säger att ögonen är primitiva? C. Har pärlbåten tänder eller näbb? Ja, det var frågorna. Ah, anakondan! Det är ett släkte i familjen boaormar med 4 arter som förekommer i Sydamerika. Arten grön anakonda räknas vanligen som den största och tyngsta ormen i världen. Här har vi 3 frågor på detta djur. Anakondan är världens tyngsta orm. Men vilken är den längsta? Mm-hmm. Hur gör anakondan för att döda ett stort byte? En bite? Ja. C. Lägger anakondan ägg eller följer den levande ungar? Vad tror du? Lägger den ägg eller följer den levande ungar? Yes! Yes! Antingen det ena eller det andra. Ah, här har vi hermelinen. Eller lekatt. Det är ett litet mårddjur i släktet Mustela. 3 frågor. A. Ungefär hur lång kan en hermelin bli? B. Vad är det som gör att man ofta förknippar hermeliner med kungliga personer? C. Är det hermelinen eller småvässlan som har svart svansspets? Ja, vad tror du? Jag tror det. Bra, det är vacken. Underbart. Här kommer den hoppande landsormen. Den hoppande landsormen är en dryg meterlång giftig huggorm från Mellanamerika. Ormen har fått sitt namn av att den hugger så kraftigt att den helt lättar från underlaget. 3 frågor. A. Hur lång blir en hoppande landsorm? B. Hoppande landsorm har ett speciellt organ placerat på vardera sidan av huvudet. Vad används detta organ till? Mm-hmm. C. Finns hoppande landsormen mest i nordöstra Australien? Frågetecken.